Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Denna gång med E91. Och jag har definitivt inte slutat att projekta med den. Och speciellt inte nu. För den här videon är faktiskt ett samarbete tillsammans med Slimtech Carbon. Som har skickat ett jävligt paket. Och som namnet avslöjar så säljer de väldigt mycket. Ska vi se fram det här. Mycket högkvalitativa kolfiberprodukter. Och det jag har fått skicka till mig idag är alltså kolfibersplitters och backspegelkåpor. Och det här är inte de som man byter ut originalkåporna med, utan det här är faktiskt den här overlays. Så det blir väl egentligen att vi testar passformen på den här så att den döljer hela backspegelkåpan ordentligt. Ja, men det blir skitspännande. Jag är ändå glatt överraskad, måste jag ändå säga. Det syns lite, det gör det. Att den inte täcker botten helt 100%. Men det är också för att jag får nästan väga av hur mycket vill jag att den ska täcka 100% här uppe. Ja, då kanske jag överlappar lite väl mycket. Och samtidigt också här på insidan så täckte jag mycket. Och då blir det ju också att ytterkanten, ja, kanske syns. För att vara en sån här kåpa som tejpas på. Ni såg hur jag gjorde. Jag tejpade på själva backspegeln först och sen så sköt jag över allting. Men för att vara en sån så är jag grymt nöjd ändå. Verkligen. En fördel som jag tycker att man ska väga in när man monterar de här backspegelkåporna är ju att du slipper ju demontera själva glasskivan. För den har jag varit med om att den är ganska lätt att knäcka och den kostar en slant. Så att montaget går betydligt fortare på de här som monteras med tejp kontra dem. Du måste plocka bort glasskivan och skruva inifrån. Så att det kan vara värt att väga upp det. Kolfibergrejerna sitter där de sitter. De sitter monterade. Och stort tack en gång till Slimtech för grejerna. Jag är oerhört tacksam. Som ni såg på splitterna så monterade de i en skruv som sitter på fronten sen tidigare. Och sen en popnit som jag drog dit. Fördelen med de här splitterna är ju att man kan komma åt och ta bort, i och med att det är liksom förborrade hål. Så kommer man åt bultan om man behöver plocka av fronten sen. Känner man sig osäker med en popnit så kan man ju sätta dit flera och borra egna hål. Två tejprader la jag på överkanten och sen popnit och en av de här 8 mm skruvarna som sitter under. Vill man ha det 100% på en sån här ljusbil, vit eller ja, en ljus kulör, då tycker jag ändå att man ska lägga någon form av svart folie för att det finns ju liksom små skarvar som syns. Men i mina ögon så det stör inte mig. Så att jag kommer köra så här. Men ja, det var det hörni. Ännu en gång stort tack till Slimtech Carbon. För att ja, det är sjukt kul att få göra ett samarbete tillsammans med er. Och förhoppningsvis, vem vet, mer kanske kommer. Mer än så har jag fan inte att säga. Så vi ses i nästa video.